Hej och välkommen till V-Parts. Idag är vi på vårt gamla garage där vi just nu håller på med våran XC70. Och då har vi tagit in lite hjälp med ett specialprojekt som ni kommer att se på bland annat Elmia kommer att premiärvisas. Och det är ju med hjälp av Marcus då på Viking Store Motor. Tjena! Och det är ju bland annat du säljer, eller vi köper ju våra höjningskit till 0007 och spa-modellerna utan dig. Det är du som har tagit fram dem. Yes. Och men det här är ju någonting helt unikt, ja, och mycket värre. Ja, det här kommer bli Sveriges fetaste X70, utan tvekan. Så det är en hel del som ska göras faktiskt. Ja. Så, och inte för mycket tid. Så... Men det är klart. Det är 6 mars idag och Elmia är i mitten på april. Så att... Ja, men det är väl en månad kvar. Ja, det är ungefär något sånt. Så det är crunch time deluxe, verkligen. Ja, det är som det alltid är med sådana här Elmia-bilar. Ja, men verkligen. Men vi kan väl kika lite på, för det är mycket special, eller allting är special med det här. Ja, allting som ska monteras är på ett eller annat sätt special. Ja. Och mer eller mindre framtaget enkom för det här. Det är lite grejer som koncepten som man använt av tidigare, men mycket av det är ju specialgjort endast för att passa den här bilen. Så det är ingenting som kommer passa liksom en 0007 eller en V90, utan allt som är framtaget som jag har här idag som jag ska skriva på passar endast till de här karossmodellerna. Så det är en hel del faktiskt som ska monteras. Men vi kan väl titta lite på grejerna, för tanken är att den kommer att bli ungefär 10 cm högre, eller vad? Ja, tanken är att den ska bli ungefär 10 cm högre än vad de är original. Ja. Och det är ju ganska mycket. Och då räcker det inte med såna här höjningsklossar som vi har som säljer kitten, utan då behöver man göra lite mer. Ja. Och men vi kan väl börja med att kika på det som ligger utlagt här på golvet. Ja. Och så om vi börjar på dämparna då. Så här är en originaldämpare. Och sen har vi en dämpare med en förlängning som helt enkelt skruvas på. Och det gör att dämparna blir 60 mm längre. Och de kommer då användas tillsammans med fjädrar som också är 60 mm längre. okay. Så fjäderbenen kommer att bli ungefär 60 mm längre än vad de är original, och det är ju ganska mycket. Nej, men likadant är det både fram och bak med förlängning av dämpare. Och dämpare är också någon längre variant, eller? Ja, jag tror att de är tagna. XC60 och XC70 passar ju med varandra, så vi tog ju den modellen som var längst helt enkelt från början, och sen förlängde vi dem ytterligare med 60. Och likadant har vi gjort med framdämparna, utan XC60 och XC70 passar ju mellan varandra, så vi tog den modellen som är längst. Och då när vi ändå pratar om det där, då kan vi faktiskt prata om fjädrarna. Ja. Och de är ju ganska så gigantisk för att vara på en XC70. Ja. De är ju 62 mm längre och de är specialbeställda endast för det här projektet. Det finns det enda exemplar i hela Sverige på de här. Och likadant som det kommer bli med bilen, och det är enda exemplar i hela Sverige. Ja. Och en bra jämförelse då på hur pass mycket längre och grövre fjädrarna är. Här har vi en original bakfjäder. Och där har vi en förlängd bakfjäder. Så här ser man ju verkligen att de är ju både längre och grövre. Ja, precis. Så det kommer att bli verkligen grymt. Och sen har vi ju även då distanser som kommer sitta mellan bakvagn, karossen och drivlina och framvagn. Ja. Så vi kommer ju sänka ner hela drivlinan egentligen med 60 mm. Eller 40 mm. Och sen är ju dämparna och allt det där 60 mm längre. Så kombinerat så kommer vi förhoppningsvis hamna på en decimeter. Ja. Så på bilen så, du har börjat lite grann i bakvagnen? Ja, precis. Vi tänkte vi började där det var lättast för att få se hur det skulle gå tillväga då. Så det vi har gjort, vi har sänkt ner hela bakvagn med 40 mm. Och så har vi lagt in en kloss och så längre skruv som är utbytt. De två bakre sitter, och sen ska vi dit med de två främre. Och sen även det som håller fast länkarmen främre där då ska även sänkas ner med 40 mm. Okej. Ja. De fästena. Så det är ju bakvagn då egentligen. Ja, men fram här då, här är det ju inte gjort någonting än mer än att de har var rensat då. Ja, precis.
Så tanken här då är ju att vi ska bland annat använda XC60s länkarmar fram, för de är lite längre så vi kommer få ut hjulen lite mer och det kompenserar för hjulvinklar och lite sånt där. Så därför är länkarmen bortplockad och fjäderben är också bortplockad med tanke på att det ska ersättas med längre grejer. Ja. Så det är samma koncept här fram då som bak. Ja. Och så flytta ner, Ja, precis. eller flytta upp blir det ju. Ja, det blir ju flytta upp karossen eller flytta ner hela framvagn då. På samma sätt som vi håller på att göra bak nu. Ja, precis. Och, så det ska bli väldigt intressant att se hur vi går tillväga med allting. För det är lite mer grejer som sitter här fram än vad som sitter bak. Ja. Så det kommer bli väldigt spännande. Och sen har vi även uppe vid motorn då, som vi ska justera lite vinklar. Med distanser där också. Till motorfäste. Ja. Men mycket intressant projekt. Vi får komma tillbaka lite senare i veckan och kika på resultatet förhoppningsvis då. Ja, jo, men självklart. Och då har vi resultatet här och den är ju helt vansinnigt hög alltså. Det är helt sjukt. Det ser ut som en riktig monster truck och speciellt nu när det saknas lite andra delar. Tack så jättemycket till Marcus på Viking Storm Motor som har hjälpt oss med det här. Och vill ni se det färdiga resultatet, och som ni ser så saknas det ju lite delar på den här, då ska ni besöka oss på mässan under påskhelgen på Elmia. Tack för att ni tittade. Ha en bra dag!